Vädret är vackert, vindarna smeker. Teletubbies kommer och leker. En. En. Två. Två. Tre. Tre. Fyra. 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 Teletubbies. Dags för Teletubbies, dags för Teletubbies, dags för Teletubbies. Tinky Winky, Tinky Winky, Dipsy, Dipsy, La La, La La, Po, Po, Teletubbies, Teletubbies. Säger, hej, hej, Tinky Winky, Dipsy, La La, Po. Teletubbies. Teletubbies. Jätteklang. Oj, oj. Vart tog Teletubbiesarna vägen? Tinky Winky, Dipsy, La La, Po. Titta, titta. Josefin. Och det här är min kompis Nina. Kom, kom och titta. Det här är min mamma. Hon ska hjälpa oss att måla den här krukan gul. Sen ska vi sätta på paljetter och bokmärksblommor på den. Nu ska vi börja måla. Först börjar vi med den vita färgen. Vi målar hela krukan. Och sen tar vi den gula färgen. Do the yellow. We're going to paint it. Nina hjälper också till. Gul är min favoritfärg.
Det ser nästan ut som solsken. Ninas favoritfärg är också gul. Nu är vi klara med den gula färgen. Och sen är det dags att klippa ur blommorna. Man måste vara jättenoga när man klipper ut dem. Jag tycker om att klippa. Nu ska vi klistra på lite paljetter. Vi har guldfärgade paljetter och gröna paljetter och röda paljetter och blåa paljetter. Och nu ska vi klistra på dem på krukan. Jag tycker om paljetter för de glänser så fint. Så här tar man upp dem. Man slickar på fingret och trycker på dem, så kommer de upp. Then one comes up. Like this. Nu är den klar. Jag har kladdiga fingrar. Hejdå! Igen! Ja! Hej! Josefins krukor. Mitt namn är Josefin. Och det här är min kompis Nina. Kom och titta. Det här är min mamma. Hon ska hjälpa oss att måla den här krukan gul. Sen ska vi sätta på paljetter och bokmärksblommor på den. Nu ska vi börja måla. Först börjar vi med den vita färgen. Vi målar hela krukan. Och sen tar vi den gula färgen. The yellow, we're going to paint it. Nina hjälper också till. Gul är min favoritfärg. Det ser nästan ut som solsken. Ninas favoritfärg är också gul. Nu är vi klara med den gula färgen. Och sen är det dags att klippa ur blommorna. Man måste vara jättenoga när man klipper ut dem. Jag tycker om att klippa. Nu ska vi klistra på lite paljetter. Vi har guldfärgade paljetter och gröna paljetter och röda paljetter och blåa paljetter. Och nu ska vi klistra på dem på krukan. Jag tycker om paljetter för de glänser så fint. Så här tar man upp dem. Man slickar på fingret och trycker på dem, så kommer de upp. And then one comes up. Like this. Nu är den klar.
Jag har kladdiga fingrar. Hej då! Hej då! En dag i Teletubbyland hade alla Teletubbysarna med sig sina favoritsaker. Tinky Winky hade sin väska. Tinky Winky väska! Tipsy hade sin hatt. Tipsy hatt! Poe hade sin sparkcykel. Sparkcykel! Men vänta lite nu. Var är Lallas boll? Oj! Oj, oj! Åh nej! Ingen boll! Oj! Lala hade inte med sig bollen. Åh nej! Att det är rattans också. Var är bollen? Så alla letade efter bollen. Är Lalas boll? Lalas boll! Lalas boll! Lalas... Hej, hej! Lalas Tabisarna letar överallt. Lalas boll! Lalas boll! Ja! Lalas boll! Ja! Det är bollen! Det är bollen! Ja! En dag i Teletubbyland hade alla Teletubbysarna med sig sina favoritsaker. Dipsy hade sin hatt. Dipsys hatt. Lala hade sin boll. Lalas boll. Och Poe sin sparkcykel. Sparkcykel. Men vänta lite nu. Var är Tinky Winkys väska? Var är Tinky Winky väska? Tinky Winky har inte sin väska. Åh nej! Så alla letade efter Tinky Winkys väska. Tinky Winkys väska! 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 Väska! Nej, vi har inte sett den. Inte sett den. Tinky Winky väska! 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 Åh nej! Tinky Winky väska! Åh nej! Tinky Winky väska! Är det varmt? Är det kallt? Teletubbysarna letar överallt. Tinky Winky väska! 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 Åh, titta! Tinky Winkys väska!
Tinky Winky väska. Titta, Tinky Winky väska. Ja! Tinky Winky Winky väska, Tinky Winky Winky väska. Tack då! Tinky Winky väska, Tinky Winky väska. Jättekul! Tinky Winky väska! Party, party, party! En dag i Teletubbyland hade alla Teletubbysarna med sig sina favoritsaker. Tinky Winky hade sin väska. Tinky Winky väska! Lala hade sin boll. Lala boll! Och Po hade sin sparkcykel. Sparkcykel! Men vänta lite nu. Var är Dipsys hatt? Åh nej! Är borta! Var är hatt? Dipsy har inte sin hatt. Åh nej! Hatt! Vad är hatt? Så alla letade efter Dipsys hatt. Ja! Dipsys hatt! Dipsys hatt! Nej, vi har inte sett någon hatt här. Är det varmt? Är det kallt? Teletubbysarna letar överallt. Dipsys hat! Titta! Dipsys hat! Dipsys hat! Det är Dipsys hat! Ja, titta! En dag i Teletubbyland hade alla Teletubbysarna med sig sina favoritsaker. Tinky Winky hade sin väska. Tinky Winky väska! Dipsy hade sin hatt. Dipsy hatt, ja. Lala hade sin boll. Lala boll! Men vänta lite nu. Var är Poes sparkcykel? Sparkcykel? Var är sparkcykel? Nej, men... Poe har ju inte sin sparkcykel. Åh, nej! Poes sparkcykel! Så alla letar efter Poes sparkcykel. Ja! Poes sparkcykel! Poes sparkcykel! Poes sparkcykel! Är det varmt? Är det kallt? Teletubbysarna letar överallt. Sparkcykel! Titta! Titta! Poes sparkcykel! Ja! Poes sparkcykel! Poes sparkcykel! Ja! Jättekul! Sparkcykel!
En dag i Teletubbyland hade alla Teletubbysarna med sig sina favoritsaker. Tinky Winky hade sin väska. Tinky Winky väska! Tipsy hade sin hatt. Tipsy hatt! Lala hade sin boll. Lala boll! Och Po hade sin sparkcykel. Sparkcykel! Alla Teletubbysarna hade sina favoritsaker med sig. Ja! Dags att säga hej då. Dags att säga hej då. Dags att säga hej då. Hej då, Tinky Winky. Hej då. Hej då, Dipsy. Hej då. Hej då, Lala. Hej då. Hej då, Po. Hej då, Tinky Winky. Hej då. Hej då, Dipsy. Hej då. Hej då, Lala. Hej då. Hej då, Po. Hej då. Det är dags för solen att nedåt gå och för Teletubbies att säga hej då.